21 september. Klart, halvklart ute. 10 grader. 17 och... Vad fan är det vi ska slå? Det är 17 och 7, 9 någonting. Start game. Ska vi se, Bangladesh eller Indien? Ska vi väl kunna hitta på en skylt här. Fan, det där är ju... Ja. Ja. Det här var ju inte lätt. Det blir inga 5000 här inte. Det är inte som en jävla säkert. Kan vi inte få ett namn bara? Grön skylt. Jag tror mer på Bangladesh än Indien. Jag vet inte varför, men det kan ju mycket väl vara Indien också. Ska kolla hur fan det ser ut. Ska jämföra texten här. Men Bangladesh har ju också liknande. Eller kanske inte. Det är nog mer Indien det här. Den här staden tar vi. Ja, nu vad fan var det ju Bangladesh. Det var jag ändå långt ifrån. Ty jag gissar i nära. Solen söderut. Det här är ju Sweden. Eller Norway. Nej, Finland eller Sweden. Fast det kanske är mer Sweden det här va? Kom igen, kör lite snabbare. Det här borde vi få mycket poäng på. Bara jag hittar en skylt, jävel. Godkärnsberget! Det här är ju norröver. Eller? Känns som det. Här är ju några jävla slalombackar. Fast det kan ju vara Åre och allt fan möjligt som helst. Vad fan, varför kör han in på den här vägen? Varför följer jag den här vägen ens? Ja, det kanske fortsätter här. Här måste ju vara någon jävla ortsnamn. Vad fan? Va? Hur hamnar jag tillbaka här? De buggar ju ur här för helvete. Nu har jag en minut på mig då bara. Satfläsk. Jävla totalbugga ur. 10! Finns det sådana skyltar i Sverige? Första gången jag sett det. Han körde fan i 10 här. Trettio sekunder, ja. Det kanske är någonstans i Skellefteå.
Vi tar där, utanför Umeå. Jag är lur på att det är ännu högre upp. Typ Boden eller något. Ja, skitsamma. Ännu längre söderut. Ja. Förbannat då. Jaha, ja. Ukraina. Blå och gul skylt. Det är mycket Ukraina i det här spelet. Men det är väl inne vadå? Vara inne i det där landet. Nu för tiden. Eller senaste 7 månaderna. Här är nu något stor, stor, stor. Men vilken stad är det? Vilken stad är det? Ja, det är ju ingen idé jag söker så att... Ta Lviv. Det blir nog bra. Det var där ja. Ah! Solen typ norrut nästan. Nästan. Det här borde jag ju kunna hitta. Eller den här. Förbannat, det här var ju inte så lätt. Ja, så den är ju som norrut. Kan det vara Chile det här? Såg ut att vara så fin vägen här. Ja, här så. Tapera. 7. Ja, det är nog kanske Chile. Nu måste ju vara här någonstans, söderut. Väg 7. Tapera. Al norte. Aj, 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 aj. Där slutar ju 7. Nio. Är nog så jävla fel ute du med det finns här. Där börjar ju typ 7. Tapera. Vi sätter ner den bara för att. Där kanske. Al norte då. Nej, det finns ju då i Italien. Ja, jag vet inte. Visar där. Åh! Jag kollar ju på den där vägen. Hela jävla skiten här. Det är nog det enda stället jag inte kollar på här.
Det finns ju inte ens utmärkt tapir. Nej, skitsamma. Japlandet. Ser det ut som. Det lär det ju vara också. Med de här bilarna. Hyfsat platt ställe. Har vi något vägnummer här då? Platt med lite berg i bakgrunden. Ja, skitsamma nu då. Ingen idé att söka liksom. Men här då? Nej, det var för oplatt kanske. Här ser det bra ut. Ja, men det där. Ah. Ja. Oj, 18,9, det är ju record. Det var ju oväntat att jag skulle missa i Sverige. Ja, Ukraina, det är okej, miss. Ja, okej. Klart.